Nej, men hele tiden. Han mener, at mennesker er født med en halv promille for lidt. En afprøvning af Skovlerods teori i virkeligheden. Se att du och jag har ett problem som är att du aldrig är närvarande. Du manglar sentiment och glädje. Jag tror det är det det handlar om.